pinsamt. Människoexploatering i dess grövsta form. Ett televisionens fnaskeri. Det här är alltså citat, bara så att ingen blir arg på mig nu. I känslor. Och hoppas att ni skäms, TV4. Kommer du ihåg det, Linda Lindor? För att så var rubrikerna då. Ja, det var ett väldigt utskällt program. Och jag har ju sett delar av det här, absolut. Men grejen är att tv-klimatet var så himla annorlunda då. Det här var ju innan dokusåpornas tid. Mm. Innan folk började prata om sina innersta känslor och längtan och visa tårar i tv. Det var ju helt annorlunda. Vi är så vana på tv idag att se och höra folk berätta om hur de känner och vad de tänker och vad de ångrar och längtar efter. Mm. Så nu är det perfekt. Ska jag göra? Förlåt mig igen. Ja, där kom det! Ja, där kom det. Linda Lindorff är här för att faktiskt berätta om Förlåt mig som kommer att ha nypremiär. Den hade sin första premiär för 23 år sedan i TV4. Men nu ska det göras igen. Ja. Och det är du som är programledare. Ja, och det är en ganska stor skillnad nu till skillnad från då. Då hade man en studio och så satt man och så fick man berätta. Och skäms du inte? Du har gjort det här och du borde du ångra. Så man nästan på något vis började med att anklaga personen i fråga för att ha gjort någonting dumt. Och sen så försökte man förlåta med en blombukett. Och det blev ju kanske lite svårt att få den här känslan för dels ångesten eller sveket eller själva förlåtet. För det blev så snabbt gjort och i studio känns det ganska kallt. Och det vi gör nu är att vi åker hem till personer som har gjort någonting som de ångrar. Ett svek, de har sårat någon och de har kanske i 10 års tid ångrat detta. Mm. Sover dåligt, ser personen ibland och tänker alltså, herregud, varför har inte jag sagt förlåt? Men att säga förlåt är bland det svåraste som finns. Mm. Det kan vara nästan omöjligt. Och ibland har personerna till och med försökt säga förlåt. Mm. Och så men har inte liksom fått inte det. Men vi gör så här, innan vi går vidare i det som Förlåt mig ska bli så vill jag bara att vi påminner oss, titta på ett gammalt klipp, hur det inte kommer att bli nu. Ja. Men hur det såg ut för 23 år sedan. Ja, programmet heter Förlåt mig. Vi har varit och besökt Jenny. Då kommer jag med en blomma till dig. Åh, herregud. Tack. Kom. Ni är väldigt lika. Ja, men alltså, men det där gör jag att jag får gåshud och vill gråta nästan. Nej, men jag är också tanken väldigt glad. Tanken är fin. Tanken är fin. Men på riktigt så har det är också så här, det här var 23 år sedan. På den tiden, precis som du sa, det var ett annat landskap. Ja. Robinson var ju också ett av de mest utskällda programmen. Går ju hur bra som helst att göra det nu. Men det finns ju någonting i det här som också säger så djupt personligt. Hur tänker du att du ska liksom... Ja, men det är mycket som är personligt men som ändå är fint. Och man tänker på det här med att jag menar, Bonde söker fru också. Då sitter jag med bönder och de berättar om ensamhet. De öppnar upp och berättar om längtan och misslyckanden i hopp om att hitta kärleken. Det här är egentligen ganska lika. Eller som Spårlös som både du och jag har gjort. En människa som faktiskt säger, jag ångrar mig, jag vill träffa den här personen, jag vill säga någonting. Jag har inte lyckats på egen hand, jag behöver hjälp. Mm. De här personerna som är med i det här programmet, de söker inte tv-tid eller tv-äventyret. De är uppriktigt ångerfyllda och känner att de behöver få säga förlåt för att kunna gå vidare i livet. Mm. De kanske vill ha tillbaka personen i sitt liv igen. Eller åtminstone få ordning på någon relation eller lätta oket från sina axlar. Men vad gör ni om de inte får, om de inte blir förlåtna? Då tvingar vi dem. Ja, bra. Då är jag nöjd. Tack snälla. Nej, men så att vi inte gör det, utan det är ju så här, ibland går det vägen och ibland går det inte vägen. Mm. Det som händer är, låt säga att du har någon som du vill säga förlåt till. Mm. Då åker jag hem till dig och så får du berätta, vad är det som har hänt? Dra hela storyn för mig. Mm. Jag får lyssna och förstå dig och sen så åker jag hem till den personen som du vill förlåta. Och hör efter om den personen är villig att möta dig. Ja. Bara ett möte. Och sen får man se vad som händer. Mm. Vi kommer inte att förvarna personen i fråga innan. Därför att
den personen ska få känna efter om han eller hon vill bli förlåten och förlåta. Och det här är jätteviktigt, att vi kan aldrig säga att vi lovar att personen kommer att förlåta dig, för det vet vi inte. Men om den personen då som blir kontaktad i andra hand då bara absolut inte vill vara med, då måste man väl ändå backa och säga... Ja, men såklart. Ja. Personen kanske stänger dörren och säger jag vill absolut inte vara med på det här. Då får man respektera det. Men vad jag förstod när jag hörde i huset här, när du fick frågan, så var du tvekade inte en sekund. Nej, jag sa ja, vad roligt! Ja. Jag tycker det är så viktigt. Förlåt, ordet förlåt är bland det viktigaste ordet som finns i vårt samhälle idag. Mm. Att våga säga förlåt och att förlåta. Vad vore livet utan detta? Men om jag ska vara djävulens advokat... Det förändrar människors liv till det. Ja, men jag håller med dig. Men om jag ändå ska vara djävulens advokat och säga så här... Men i tv, kan man inte göra det utanför... Men vad är det de inte gör i tv nu för tiden? Det är ju, folk gör ju allt. Och om det är så att ett sånt här program kan hjälpa någon eller några att försonas, är inte det då fantastiskt? Så här är det. Linda Lindorff måste dra iväg. Det är tågresa på väg till en inspelning med just Förlåt mig. Ja. Och därför så måste jag släppa iväg dig nu, annars så blir det stressigt värre. Ja, men jag skulle vilja säga så här, att om man vill nu, för jag förstår att det är jättemycket frågor kring det här och man undrar hur ska det gå till och hur... Hej, så kan man skriva till mig på Instagram och ställa frågor. Man kan också på bloggen hitta sökmaterial ifall man vill anmäla sig själv eller någon annan. Så kan man hitta det på bloggen på TV4. Och sen så, berätta för oss om ni behöver. Ja, men precis. Vill man söka kanske eller lite nyfiken så kan man gå in på tv4.se. När sänds programmet? I vår. I vår? Ja. I sjuan, va? Ja, vi spelar in nu. Lycka till. Spark i baken och tack för att du kom förbi på vägen. Titta. Ja, det är klart att jag gör. Tack, tack.